På. Yes. Hej alla, jag heter Redwan Hussein, kommer från Adidas. Jag ska som sagt jag har fått äran att få presentera hur vi på Adidas jobbar med målstyrd kommunikation via paid social, vilket helt enkelt innebär hur vi jobbar med vår betalda kommunikation via sociala medier. Jag tänkte göra så här innan jag hoppar in i själva innehållet jag är här för att presentera till er, att jag kommer väldigt kort berätta vem jag är, så ni vet vem som står här uppe. Sen kommer jag berätta lite kort om vad för företag Adidas är för er som inte har koll på det, vilket skulle förvåna mig lite. Och sen hoppar jag in i själva innehållet och tar igenom steg för steg hur vi jobbar. Så, Redwan Hussein, 32 år, född och uppvuxen i en förort här i Stockholm som heter Sollentuna. Jag har varit på Adidas i snart 5 år. Och när jag hade äran att få med i Digital Snack-podden som släpptes i början av det här året, så var jag kvar i min dåvarande roll som då var en digital manager. Så helt enkelt var jag ansvarig för alla medieköp för alla våra viktigaste kategorier som vi har. Så alltså originals, fotboll, running och även delvis training. Så från och med juni av det här året så har jag bytt roll. Jag är just nu Nordic Brand Communication Manager för running. Så helt enkelt, jag är ansvarig för varumärket kring running och hur vi lanserar våra globala kampanjer på den lokala nordiska marknaden inom löpning. Den digital manager-rollen som jag hade förut har försvunnit ur organisationen. Så det man gjort är man strukturerar lite om, och de delarna jag hade i den rollen har flyttats in i min nya roll. Så jag ansvarar helt enkelt för running. Så allt inom medieköp och analys som jag gör tillsammans med vår mediebyrå ingår i min roll nu. Och så har jag 2 andra kollegor som gör exakt samma sak fast för originals och fotboll. Tidigare roller som jag har haft utanför Adidas har varit specifikt inom mediebyråbranschen och specifikt fokuserat på sociala medier och annonsköp. Så jag tidigare varit på Resolution Media och OMD tidigare, eller som är en del av Omnicom Media Group. Kort om Adidas innan vi hoppar in på agendan. Vi är ett av världens största varumärken. Vi agerar eller är verksamma i sporting goods-industrin som är värd ungefär globalt sett 300 miljarder dollar per år. Vår största rival som har en swoosh som logga som jag kallar The Evil Force har ungefär 11% av marknadsandelarna globalt, och beroende på vilken marknad du är i så har Adidas cirka 8-9%. En intressant grej som alla inte vet är att Adidas grundades 1920 av 2 bröder. De här 2 bröderna fightades, hade en ganska stor beef i en liten stad som heter Herzogenaurach i Tyskland. Den ena brorsan som heter Adi Dassler valde att fortsätta bygga vidare på varumärket Adidas som det är som idag. Den andra brorsan, Rudolf Dassler, valde helt enkelt att starta sitt eget sportvarumärke som idag är Puma. Så det är ganska coolt att en liten byhålla i Tyskland som jag har varit flera gånger i och har ångest varje gång jag åker dit har skapat 2 av de största varumärken inom sportvärlden. Adidas annonserar i cirka 150, eller vi är verksamma i 150 marknader, fast vi annonserar i 120 av dem. Däribland Norden, där vi fokuserar all vår medieinvestering på Sverige och Danmark. Agendan jag ska ta igenom idag består av 5 block. Den första delen då är att jag kommer ge en inblick i vår strategi. Så jag kommer snacka ganska brett kring media, hur vi tänker kring medialandskapet i överlag för oss och vilken roll sociala medier spelar i det ekosystemet. Därefter kommer jag hoppa in på något som kallas digital publishing, vad det innebär, vilka plattformar vi använder oss av och vilka KPI:er vi jobbar med. Tredje delen är campaign sequencing, så jag kommer gå igenom ett case från en running kampanj som gick förra året. Där jag kommer gå igenom hur vi sekvenserade hela kampanjen via sociala medier, via betalda medel. Och därefter går jag in på analysöversikten, så helt enkelt vilka verktyg vi använder för att analysera hur ser vår rapportstruktur ut. Och den sista delen, jag kommer ge er 3 key points som jag anser är superviktigt när man jobbar med betalda medel via sociala medier. Så jag kommer börja lite som en tratt. Jag kommer börja ganska brett, smalna av och sen spotta ut 3 viktiga poäng. Yes.
inblick i vår strategi. Så när jag började på Adidas för 5 år sedan snart, så anställdes jag, ja, såklart, inom digital manager-rollen. Min huvuduppgift var att bygga vidare på våra lokala kanaler. Så vi hade lokala konton på Instagram och Facebook, så Adidas Sverige. På Instagram så hade vi olika så här kategorikonton lokalt sett på Facebook som vi jobbade med. Så helt enkelt vad det innebar var att alla de här globala kampanjerna som vi fick, alltså inom fotboll, running eller originals, de använde vi för liksom, ja, vi la betalda medel bakom det för att pusha det genom våra globala kanaler. Men sen kunde vi liksom ta de globala koncepten, lokalisera det och pusha ut det i våra lokala kanaler. Så helt enkelt vad det innebar var att vi kunde ta den här Ultraboost-skon som är världens bästa running-sko enligt mig. Och sen sätta det på lokala profiler, fota det i Stockholm som vi fick den här lokala kontexten. 2017 valde Adidas att helt och hållet att slopa den strategin. Man valde att satsa på sina globala konton och sina globala key city-marknader. Så en global key city-marknad räknas som städer som vi anser eller helt enkelt vet influerar resten av världen. Så det är New York, alltså Berlin, London, Shanghai, Tokyo. De här marknaderna fick så kallade fortsätta med sina key city eller country channels. Vi som är med på en tier 2 eller tier 3 marknad fick helt enkelt ta bort kanalerna. Det var mer som en, liksom, en blixt från klar himmel att era lokala kanaler är bort. Ni måste fokusera på att endast jobba med betalda medel. Ni får inte pusha lokalt skapat content och pusha det betalt via sociala medieplattformar. Så det ändrade lite hur vi jobbade och lite vår struktur inom organisationen. Så vad den här sliden förklarar är lite skillnaden hur vi jobba jämfört med en key city-marknad. Det ser ungefär likadant ut. Sen är det självklart budgetnivåer. Är du en key city-marknad har du budget som, ja, de är grova jämfört med vi som sitter i Norden som har lite mer blygsamma budgetar att jobba med. Men den stora skillnaden är att vi har inga lokala konton utan vi lägger all vår mediepeng bakom globalt material och pushar ut det via liksom Facebook, Instagram, YouTube, Snap, Twitter i vissa fall. Och sen har vi andra kanaler som vi kan använda oss av för att pusha ut vårt lokala relevanta stories. Så exempelvis är det våra communities. Så inom running så jobbar vi med ett löpar-community som heter Adidas Runners som springer från Adidas Creator Studio i Hötorget varje tisdag, onsdag, torsdag och söndagar för er som är intresserade av att springa. Lite smygreklam försöker jag få med in här också. Och så våra communities är ett sätt att få ut våra lokala kampanjer, lokala produkter ut genom. Sen har vi självklart PR, liksom traditionell PR, medier, online medier som vi jobbar med för att få ut vår lokala vinkel på kampanjer. Events, när vi gör events, vi gör inte events så lika mycket längre, men när vi väl gör det så är det ett annat sätt att få ut via andra typer av kanaler då, vårt lokala innehåll. Och sen har vi så självklart influencer och assets. Så influencers är influencers. Assets är våra kontrakterade atleter, alltså Alexander Isak, Olivia Skog, fotbollsspelare, löpare på elitnivå. Sen har vi våra federationer, Svenska fotbollsförbundet, klubbar som Djurgården exempelvis. Det är också, det där är kanske en av de viktigaste kanalerna för ut våra lokala stories så vi kan connecta med våra följare, våra fans, folk som köper våra produkter på en annan nivå än bara köpt kommunikation. Strategin ser ungefär likadant ut i resten av andra marknaderna. Som sagt, skillnaden är att de globala marknaderna kan skapa lokala stories och pusha det via ägda kanaler. Så exempelvis Adidas London, Adidas NYC, Adidas LA. De tar de här globala koncepten, lokaliserar det och pushar ut sina stories via ägda kanaler. Så när vi tänker kring målgrupper så har vi 2 olika nivåer på våra kampanjer. Så vi har så kallade blockbuster-nivåer på våra kampanjer och sen har vi så vi kallar enhanced level. Så en blockbuster-kampanj är kategorier som vi vet driver varumärket framåt totalt sett. Så inte bara driver en viss kategori. Så exempelvis running är en av våra största kategorier globalt sett. Och den här kategorin ska driva hela varumärket Adidas. Så den ska driva alla kategorier mer eller mindre. Inte bara running. Det sätter självklart en annan typ av målgruppstyrning för oss. Det betyder att vi helt enkelt måste nå alla inom sportkategorin som har köpt någon form av sportrelaterad produkt de senaste
året eller senaste 3 månaderna. Helt enkelt, vi måste nå en stor massa. Och enhanced level är kampanjer som egentligen bara ska bygga en viss kategori. Priot är inte att driva hela varumärket. Så fotboll är en sån typ av kategori där vi behöver vinna fotbollskonsumenten först och främst. Inte resten av våra andra kategorier. Och då är budgetnivåerna självklart olika här. Så en blockbusterkampanj är liksom full impact när det går in. Vi tänker ett helt ekosystem av olika plattformar och kanaler. Inte bara sociala medier där. Så vad vi trodde på Adidas var att alla målgrupper som vi jobbade med var väldigt fragmenterade. De var väldigt mycket i silos. Så vi trodde helt enkelt att är du en running-konsument så köper du bara running-produkter. Och är du en originals-konsument köper du bara lifestyle-produkter. Och är du fotboll så bryr du bara om fotboll och du köper ingenting annat utanför den kategorin. Men sanningen ser ju inte riktigt ut så där. Utan verkligheten ser ut så här. Att våra målgrupper går in i varandra, så är du en running-konsument så ser vi i vår data när vi lanserar en kampanj att ja, men vi har nått en running-målgrupp, men de har ändå gått och köpt originals-produkter. De har gått och köpt fotbollsprodukter också. Och det är så det funkar. Alltså, jag kanske identifierar mig mer som en löpare just för att jag jobbar med löpning. Men jag köper grejer från vår running-kollektion. Men jag köper även grejer från vår originals-kategori. Så jag köper även Kanye Wests Yeezy-sneakers. Jag har på mig Real Madrid-tröja på kontoret för att jag älskar Real Madrid. Så jag köper även från fotbollskategorin. Så målgrupperna är inte lika fragmenterade. Och det betyder också att vi behöver förlita oss på kanaler och plattformar där vi kan nå ut med våra stora brandbudskap. Men även nå de här klustrade målgrupperna för att nå specifikt originals, fotboll och running. Så det är en kombination vi behöver egentligen leka med. Så vår mediamix är ganska bred. Den består av både online och offline kanaler. Och paid social, absolut. Det ingår. Men det är inte den absolut viktigaste kanalen. Det är inte alltid den kanalen vi förlitar oss på att få resultat. Utan vi behöver förlita oss på en full mediamix. Och vad det innebär helt enkelt att vi har en full medianeutralitet när vi jobbar med media. Så vad det innebär är att vi, när vi planerar en kampanj, så helt enkelt så brukade vi egentligen börja i fel ände. Så vi brukade alltid tänka att vi måste vara superdigitala. Vi måste jobba i de här kanalerna för att det är här våra konsumenter är. Det är här de här olika generationerna sitter i. Därefter börjar vi kolla på hur mycket pengar har vi. Hur mycket har vi budget? Hur ofta ska vi nå dem? Okej, och vem är den här egentligen faktiska målgruppen? Vad är syftet med kampanjen? Vi började helt fel ända. Vi började först tänka i kanalerna. Vi måste finnas i rätt kanaler. Det vi håller på att bli bättre på och det egentligen måste bli bättre på framöver också. Vi börjar tänka i den andra änden. Alltså, vad är syftet med kampanjen? Vad är det vi vill uppnå? Vem är konsumenten? Hur ser den här målgruppens konsumentresa ut? När vi vet allt det där, när vi vet den datan, det är då vi börjar planera resten av kanalerna. Och där är ofta social med och alla andra kanaler också. Men vi börjar inte att vi måste vara superdigitala hela tiden. Och vi vet det eftersom att vi har gjort en övergripande analys över våra ekosystem. Där vi ser att det är alltid online och offline, den integrationen som egentligen ger oss den bästa effekten för att driva folk till våra fysiska butiker, men även för att kunna driva folk in till vår e-com-sida. Så här är tanken kring liksom långsiktig brandbuilding och kortsiktig performance marketing. Som sagt, social är med här, men det är hela ekosystemet som är viktigt för oss. Och vi vet det här eftersom att i snitt har en Adidas-konsument ungefär 4 olika touchpoints. Och de touchpointsen är inte bara digitala, utan de är också även offline. Så det vi på Adidas behöver lägga stor vikt på, vi är inte perfekta bara för vi är ett globalt varumärke, utan vi lär oss dag för dag. Men det vi måste bli bättre på i vår organisation, i den hela globala strukturen, är att vi måste börja definiera om vad digitalt är för oss. Om jag skulle slänga ut frågan till er idag och fråga, men vilka typer av digitala marknadsföringskanaler
tänker ni på när jag säger digital marknadsföring? Då kommer nog de flesta av er säga, men det är YouTube, Facebook, Instagram, Snap. Kanske även display, alltså programmatiska och kontextuella köp. Och det är korrekt, det är marknadsföringskanaler. Men om du skulle fråga mig och folk som resonerar på samma sätt som är på vårt företag, så skulle jag säga att TV är digitalt, utomhus är digitalt, du kan köpa det programmatiskt. TV har inte varit analogt på ganska länge. Jag skulle säga print kan även konsumeras digitalt. Alltså vi måste sluta se digitalt som ett par enstaka kanaler. Det är helt enkelt bara en teknologi som vi måste förstå bättre. För det vi diskuterar väldigt mycket internt på Adidas är att om vi fokuserar för mycket på att ha en digital first strategy hela tiden, så betyder det att vi fokuserar för mycket på kanaler. Om vi inte definierar digitalt helt korrekt, så betyder det att vi fokuserar för mycket på kanaler och inte fokuserar på konsumenten. Så vi måste förstå oss på konsumentresan, hur sociala medier och andra kanaler är bara ett medium på den vägen. Så för oss är det en ganska viktig poäng som vi försöker bli bättre på internt. Och jag tror många företag skulle också kunna dra nytta av det för att kunna få den bästa effekten. Yes, det var lite mer om hur vi jobbar strategiskt sett och med en stor överblick på media. Nu hoppar jag in på vad digital publishing är. Jag sa precis att vi måste definiera vad digital är på vårt företag. Och det är inte helt korrekt än hur vi jobbar. Så vi har fortfarande termer som digital publishing. Men vad digital publishing egentligen innebär är, det är ett annat ord för paid social för oss. Och de plattformarna vi jobbar i, om det är rätt för konsumenten och det är rätt för kundresan, så är det oftast de här plattformarna vi hamnar i. Alltså Facebook, YouTube, Snapchat. Twitter har vi hamnat i då och då. Ibland är det inte rätt, ibland är det rätt. Och självklart Instagram är en viktig plattform för oss när vi annonserar. Och alla de här plattformarna har en så kallad... Vi har en så kallad röd tråd igenom dem när vi analyserar. Så vi har så kallad en measurement funnel. Så vad en measurement funnel innebär helt enkelt, det består av 4 olika blocks. Så jag kommer förklara varje del här så ni förstår hur allting hänger ihop. Så i vår första del så har vi reach. Så när vi optimerar och diskuterar med vår mediebyrå hur vi vill nå vår målgrupp, så är det reach som är absolut viktigast. Alltså hur synliga är vi med våra brand stories? Det är en upper funnel aktivitet. Sen går vi ner på mid funnel, så engage. Hur pass engagerade är vi i vår kommunikation? Alltså våra brand stories måste engagera vår konsument att spendera mer tid med oss helt enkelt. Och lower funnel, alltså buy. Där all typ av performance marketing aktivering så driver konvertering på det snabbast möjliga sättet. Så här gäller det alltså hur övertygande är vi. Så de brand stories vi satsar på i reach och engage måste driva någon form av konvertering. Och hur du definierar konvertering beror lite på vad du har för mål. Alltså konvertering behöver inte alltid vara köp, utan det kan vara att du laddar ner en app. Det kan vara en sign up. Det kan helt enkelt vara att du ska besöka någon hemsida. Och sen har vi någonting som strömmar igenom hela funnel, vilket är advocacy. Så advocacy är helt enkelt hur pass rekommenderade blir vi. Så vi jobbar med ett externt företag som mäter vår NPS över Norden. Så för oss är det helt enkelt viktigt att förstå hur pass rekommenderade blir vi av våra konsumenter. Så det är ganska viktigt mått för oss att mäta. Och den här funnel består av 2 olika ansvarsområden. Så brand är där jag kommer ifrån, och sen har vi ett e-com-team i Amsterdam som tar hand om den sista delen av fallen. Så från brands del så innebär det att jag lägger alla mina investeringar och tillsammans med min mediebyrå, eller vår mediebyrå, i reach och engage-fasen. Så mitt jobb är att se till att vi når så många som möjligt. Vi berättar vår story kring våra produkter genom de bästa plattformarna. Se till att materialet vi pushar är så pass engagerade att folk spenderar tid med det. Den datan som vi genererar i den här brandfasen, den ska sedan helt enkelt typ så här, lämnas över till vårt e-com-team. Så de tar den datan som vi genererat i de här 2 faserna, tar den datan och helt enkelt utnyttjar den för att driva den här performance marketing-grejen. Så om vi har nått det i reach och engage-delen, så överförs den datan till e-com-teamet som sedan kör sina olika typer av strategier för att driva någon form av konvertering. Och vi har olika KPI:er som vi mäter i de här faserna. Så allt det här utifrån ett social media perspektiv och paid social perspektiv då. Så i reach-fasen mäter vi
räckvidd och frekvens, alltså hur många har vi nått och hur ofta vi har nått dem i genomsnitt. Video views är videovisningar helt enkelt. Viewability, för de som kanske inte vet vad viewability är här, det är ett mått där man mäter hur pass synliga dina impressions har varit på de här plattformarna. Så MRC, som står för Media Rating Council, är ett global organisation som har satt en benchmark. Man kan argumentera om den här benchmarken är korrekt för sociala medier. Många argumenterar för att de här benchmarken är mer satt för display och bannerköp på desktop. Men det helt enkelt betyder att en annons måste vara minst 50% synlig i minst 2 sekunder om det är annons. Om den inte är det, så anses den inte vara synlig. Så då har du inte en impression som är synlig. Och är det en statisk bild, en helt vanlig 2D-bild, så måste 50% av annonsen vara synlig i minst 1 sekund. Det är benchmarket som vi går efter, egentligen benchmarket alla går efter. Sen finns det olika diskussioner kring om det är rätt. Men det är ett sätt för oss att förstå effektiviteten i våra medieköp, så vi egentligen ser vilket format som passar bäst och ser till att vi betalar för impressions som är så synliga som möjligt. I engagemangsfasen så har vi ett annat mått som heter in-view time. Så det här är helt enkelt hur länge annonsen har varit synlig. Inte hur länge man har kollat på en video, utan hur länge annonsen varit synlig. Hur många sekunder har den varit synlig för att kunna uppfattas helt enkelt. Engagement rate är engagemangsgraden i procentuell form. Watch time, här kommer vi in på hur länge har man kollat på en video. Och 3D completion rate, så hur många som har sett en video har sett helt enkelt minst 90% av videon. Så det är en procentuellt mått. Quality traffic är alla som har klickat på en annons har hamnat på vår hemsida exempelvis och sen inte bouncat. Så bouncat är när man har kommit in på en sida och sen bara klickat bort. Man har inte interagerat med sidan någonting mer. För den trafiken är inte så viktig för oss, för den ger oss ingenting. Det viktigaste för oss är att du har hamnat på vår sida, scrollat, spenderat några sekunder på den, tittat vidare. Det ger oss en indikation på att du är en intressant konsument för oss. Så quality traffic är det vi mäter när det kommer till trafik. Så det är från brandsidan. Och så har vi e-com-teamet som mäter alltså performance marketing-kopier, alltså riktiga liksom nördiga säljkopier, så ROAS, alltså return on ad spend. Så för varje krona du lägger in i din annonsering, hur mycket får du tillbaka? Och sen cost of sale. Så ser hela vår funnel ut. Så jag kommer ge er ett exempel på hur vi jobbar med den här funnel, med vår kampanjsekvensering. Så vi jobbar fortfarande i de 3 olika faserna. Den fjärde fasen, advocacy, den kommer inte in i den här delen av vår sekvensering. Utan det vi gör är helt enkelt, en kampanjsekvensering gör vi för att vår konsument som ser innehållet ska få en så tydlig och så bra och konsekvent upplevelse på sociala medier. Så jag kommer visa er per fas vilket typ av innehåll vi använder för att uppnå det. Och helt enkelt målet är att uppnå en så effektiv och konsekvent upplevelse då. Så det här är ett exempel på ett format som vi använder i Reach-delen. Så här är vårt objektiv av att nå en så relevant målgrupp, en så relevant räckvidd som möjligt. Caset jag använder här är från förra året när vi lanserade en sko som heter Solar Boost för running. Och det jag kommer visa är en video som vi körde på Instagram. Så jag tror det är en play på den här. Så. Så här ser ni att det är en video. Det är vår hero-video. Den här gick på Facebook, Instagram, Snap och YouTube. Fast självklart är den nedkattad och anpassad för de här plattformarna. Så vi kör inte one size fits all på de här plattformarna. Utan de är specifikt anpassade för att funka på de här olika enheterna. Targeting. Vi går efter demografi, location, olika intressen. Och som sagt, det här var vår hero-film, Key Visual, som spelades på alla olika plattformar. Om vi går in på här, engage-fasen. Målet här är att få se till att målgruppen är så pass engagerad och spenderar tid med oss så de får ta del av innehållet som vi publicerar i den här fasen. Så helt enkelt, vi behöver driva djupare engagement med vår target audience. Så de som har sett 3 sekunder eller mer i den första fasen, i reach-fasen, får den här annonsen till sig.
Ska vi se om den går igång. Där. Så det här är en Facebook Instant Experience. Hette förut Canvas. Av någon anledning bytte Facebook namn på det. Men det här är en helskärmsupplevelse. Så du får annonsen på Facebook. Du kan även få den på Instagram. Men du klickar in på den så öppnas den upp helskärmsmässigt. Så här får du en... Alltså du får en bättre storyline, du kan scrolla, du kan titta på produkten mer, du får lite beskrivning på tekniken. Alltså våra produkter är innovationer i grund och botten alltid. Så vi behöver berätta en story, vi behöver berätta mer detaljer kring våra produkter för att folk ska kunna bli intresserade och kunna ta någon form av action i slutändan. Och exakt, det finns en call to action för att hamna på vår hemsida. Och som sagt, i den fasen så är quality traffic det som är det viktiga för oss. Och KPI:erna vi kollar på här är ju engagement rate, view through rate, in view time och quality traffic. Som sagt, vi kör remarketing på de som har engagerat sig i reach-fasen tillsammans med en prospecting-taktik. Det här var ett exempel på Facebook. Man kan göra ungefär samma exempel på Instagram. Sen kan man inte göra det här exempel på Snap, utan där har man exempelvis de här Snap-lenses. Så det är ett annat typ av annonsformat som är speciellt anpassat för Snapchat. Men där är också ett sätt att spendera mer tid med oss som varumärke. Ska vi se. Yes. Och buy-fasen. Och det är det här e-com-teamet i Amsterdam kommer in. Så de kör konverteringsdrivande format som ger effekt. Så väldigt mycket, alltså, olika typer av karuseller. Remarketing på de som har varit i reach och engage-fasen, alltså retargeting om du har varit inne på hemsidan. Så du får budskap som är anpassat till dig om du är engagerat i de tidigare faserna. Och de kollar såklart på, alltså vårt objective är självklart att driva sales conversion från vår hemsida. Så det är väldigt mycket sales-drivet medan det brand gör är mer långsiktigt. Vi behöver bygga mer top of mind så att Adidas är mer... när du väl kommer i en köpsituation att Adidas är det varumärket du tänker på. Så det betyder inte att jag egentligen mäts på att driva försäljning utan jag mäts mer på att driva varumärket och bygga varumärket på lång sikt. Så ungefär så här ser resan ut då, i mer överskådlig sikt. Så i reach-fasen är det hero-videon vi kör. I engage-fasen kör vi mer en instant experience typ av format. Ett format som du driver mer time spent med. Och det är vad jag gör på brand. Sen delas den här datan över till e-com-teamet som sedan återanvänder den, utnyttjar den datan för att köra mer retargeting, remarketing-baserade taktiker. Hur ser vår analys ut då? Så det här är de mest vanliga plattformarna vi använder oss av för att analysera innehållet. Det finns några till. Jag tog bara ut dem som jag tycker är mest intressant. Men självklart är det Facebook och Business Manager som vi gör för att analysera på sociala medier. Google Analytics för att mäta beteendet från sociala medierna på vår hemsida. Googles Campaign Manager om vi behöver data mer från YouTube och så vidare. IAS vet inte om många här vet vad det är. Det är en byrå som så det står för Integra Ad Science. Så det är en extern byrå vi jobbar med för att mäta just och granska andra typer av plattformar och se hur effektiv investeringen har varit för oss på de här plattformarna när det kommer till viewability, in view time, brand safety, jätteviktigt. Har vi placerat våra annonser i en varumärke safe environment? Sociala medier är till viss del oftast alltid en ganska bra safe environment. Men sen finns det också om du gör programmatiska köp på andra enheter där är brand safety ännu viktigare att kolla upp. Och vår rapportöversikt ser ut så här. Vi har våra in-platform metrics. Så in-platform metrics är det precis det jag gick igenom. Det är det vi får ut från våra liksom, Facebook Business Manager, Snap Business Manager, Google Analytics och så vidare. Så data du får egentligen direkt i realtid. Så du kan använda för att optimera kampanjen på bästa sätt. De här in-platform metrics täcker både upper funnel kopior, så de kopiorna vi hade i reach och engage-fasen, till mer lower funnel, så det som är mer performance marketing-drivande kopior. Och actionability är att du kan ta action ganska snabbt, ganska på sekunden. En annan del vi jobbar med är attribution. Attribution är viktigt, men det är också viktigt att förstå vad du mäter när du kollar på attribution. Så attribution är helt enkelt
om jag ska förklara på mest enkla sättet, är där man mäter integrationen eller interageringen mellan olika onlineplattformar. Så hur har, alltså om en konsument har sett en annons på social, sett någonting vidare på en displayannons eller sen och sen gått och sökt på Google efter produkten, så kommer attribution visa, beroende på vilken typ av modell du använder dig av, visa om sociala medier kanske var öppningskanalen, alltså var det mer kanalen som du såg innehållet i, du fick awareness i, men du tog ingen direkt action på det, du klickade inte på det, utan du kanske sen gick in på YouTube och såg annonsen eller videon där, drog ingen action där heller, men sen gick det 2 dagar och du gick in på sök istället och sökte på Google på produkten. Då kommer attribution kunna visa dig den effekten. Men det är viktigt att man inte mäter på last click, vilket många fortfarande gör nu för tiden. Så last click skulle då ge sök 100% av den krediten och inte ge social eller display eller YouTube den andra. Eller helt enkelt ge credit till de kanalerna, även fast de också har påverkat konsumenter. Så vi jobbar med en datadriven attributionsmodell som ger credit till öppningskanalen, till kanalen i mitten, till den kanalen därefter och sen ger poäng till sista kanalen som har drivit konverteringen. Så attribution är väldigt kortsiktigt tänkt, det är väldigt online-drivet och det är väldigt konverteringsdrivet. Attribution tar egentligen inte med alla offline-plattformar som även påverkat konsumenten. Och campaign brand study, så helt enkelt, det är våra, där vi kollar mer mjukare värden, så vi gör undersökningar på målgruppen därefter för att se hur har du uppfattat kampanjen, vilka kanaler såg du kampanjen, förändrade det din perception på Adidas efter att sätta den kampanjen eller inte. Så det är mer mjukare värden, du kan inte direkt ta action på det direkt, utan vi får den här undersökningen, den här datan efter kampanjen är över, så tar vi in det till nästa kampanj. De sista sliden då, så key takeaways. Vad är de 3 viktigaste grejerna jag skulle ge till er? Så jag önskar att ni tog med er. Så rätt format för rätt syfte som jag gick igenom. Använd rätt format om ni vill driva reach. Använd rätt format om ni vill driva engagement eller om ni vill driva någon form av time spent. Om ni vill driva konvertering, använd rätt format för det. Använd inte samma format för att den ska göra alla de här 3 grejerna. Ni kommer inte få samma effekt då. Och fokusera på time spent. Jag håller med det gällande att titta på likes och kommentarer är lite passé nu. Man behöver titta på mer värden som, alltså mer tidsbaserat engagemang. Alltså, jag har tjatat mycket här om time spent, men det är superviktigt för oss att förstå att målgruppen spenderar tid med oss. För vet vi om de spenderar tid med oss, så vet vi att vi blir top of mind, vi driver vår brand awareness och vi kan driva mer brand recognition på mer långsiktigt och kortsiktigt sätt. Och självklart, annonser måste vara viewable. Så vi mäter viewability ganska mycket. Vi har också ganska många diskussioner om, är det själva den kreativa delen som behöver förbättras? Alltså, kommer loggan fram snabbt? Är produkten i fokus de första 3 sekunderna? Allt det här påverkar att en konsument faktiskt kollar och annonsen tillräckligt många sekunder in screen. Mäter man inte viewability så finns chansen att ni betalar för impressions som inte har gett er någonting, som inte varit tillräckligt synliga. Så sociala medieplattformar, beroende på hur du ser det, i snitt det vi får på viewability är 30% av våra impressions är synliga. Så vi har ungefär 70% som vi betalar för som egentligen inte räknas som synliga. Så vi behöver ha en diskussion där internt och hur vi ska jobba med det framöver. Men sociala medier är viktigt för oss och vi vet att det ger en effekt. Vi måste bara se till att våra investeringar ger den, så slutresultatet och effekten vi faktiskt vill få ut av de här kanalerna. Det var allt jag hade att presentera för er. Ni kan nå mig på LinkedIn självklart, bara söka på Redwan Hussein. Jag ser nu att jag inte skrev min mailadress, jag skrev hellre min Instagram här. Men ni kan söka på Instagram om ni vill DM mig eller någonting, snacka i mer stängda forum. Men om ni vill nå mig på mail är det bara att skriva redwan.hussein@adidas.com. Så jag hoppas att ni tyckte det var intressant. Om ni har några frågor, bara komma fram till mig efterhand. Tack så mycket.